Nein. Hallo? Hallo? Lille! Nej. Hallå liten! Hallå! Vad har du i himmel, Anne? Nej. Anne? Hallå? Men kära barn, vad har du gjort? Jag har hånglat! Hallå? Var du post i mig, eller? Vad heter du då? Det står där på kuvert! Sluta för rösterna hela tiden! Akustiska diafragma kontra vibrationer, eller? Nej. Eller? Vad ful då? Vilken dålig idé det här var! Snyggäng! Vad dåligt du syns! Shh, stick! Jagar du hjortron eller? Försvinn! Hallå? Tvättar du tvestjärtan, eller? Nej. Eller? Hallå? Torskalle? Ja. Otur! Vad är lågutbildad eller? Blir det tjusigt eller? Jo, det blir ganska bra.